Det har lagts ner en hel del arbete och pengar på att ta fram en ny och lite ovanlig stationsbyggnad på Odenplan. Så här ser den ut. Men hur är det då inuti? Ja, där finns den så kallade olyckstrappan där flera personer ramlat och skadat sig. Nu ska det sägas att det finns hiss här, men det gäller ju förstås att den fungerar. Och på motsatta sidan så finns det rulltrappor. Men rulltrapporna går för fort för att alla rörelsehindrade ska kunna använda dem. Och dessutom krånglar rulltrappor ibland, som bekant. Vanliga trappor är därför viktiga. Men det är också viktigt att de, liksom annat i samhället, är anpassade till personer med begränsad rörelseförmåga eller nedsatt syn. Jag har talat med en av de personer som tidigare ramlat och slagit sig medvetslös i trappan. Hon berättade att trappstegen flöt samman i ett mörker och att hon inte kunde se var nästa trappsteg var, och sen föll hon. Det där var ju den första varianten av trappan som den olyckan inträffade, och det var innan den hade mitträcke. Och den här typen av breda trappor ska enligt regelverket ha mitträcke. Mitträcke monterades senare också, men problemen med trappstegen kvarstår även om det har blivit något bättre. Nu är trappstegen grå med en ljusare grå nyans på kanten för att man ska kunna se var trappsteget slutar. Men det räcker inte. Missen är att kontrasten är för dålig. Här behövs rejält lysande kanter så att även personer med sämre syn kan klara trappan. Belysningen är självklart viktig. Trappstegen kan få olika färgnyanser beroende på hur ljuset faller, och det kan vara besvärligt för personer med nedsatt syn. Tyvärr finns det värre exempel inom SL-trafiken, och ett sådant är Hötorgets tunnelbanestation. Där finns det ingen kontrast alls i trapporna. Dessutom är belysningen inte alltid vad den borde vara. Trafikverket säger när det gäller Odenplan att de har fullgjort uppdraget enligt beställning och enligt regelverk. Men myndigheter, arkitekter och beställare har faktiskt rätt att tänka fritt i sådana här frågor. Där ska man ju inte bygga in brister, men när man väl har gjort det och upptäcker bristerna så gäller det ju att rätta till dem och göra det ordentligt då. Man behöver inte vara specialist för att förstå att det ska finnas kontrastmarkeringar och att de ska vara tydliga. SL vill att personer med nedsatta funktioner ska åka med SL istället för med färdtjänsten, som för övrigt kräver biståndsbedömning. Men då gäller det att stationer och fordon och annat verkligen anpassats. Det finns en hel del kvar att göra för till exempel SL och Trafikverket när det gäller tillgängligheten och säkerheten i kollektivtrafiken.